Hanna Hedlunds stora lycka med Jimmy Jansson, glädjande beskedet, skitspännande. Hanna Hedlund har något storslaget på gång. Nu bekräftas det att hon och Jimmy Jansson skrivit en låt tillsammans. Det ser jag verkligen fram emot, men det känns jätteläskigt, säger hon i podcasten Å andra sidan. I en intervju med Hänt berättade däremot Jimmy vad duon haft för sig. Vi skrev en låt tillsammans och planen var att försöka få med den i Melodifestivalen, men det var väl inte henne så riktigt. Så vi får väl försöka på nytt igen om hon är intresserad, sa då Jimmy till Hänt. Men ni kom så långt att ni skickade in den. Vi skickade in den faktiskt, men konkursen är hård. Nervositeten inför låtsläppet, jätteläskigt. Det kanske inte blev Melodifestivalen för duon i år, men nu kan Hanna i alla fall avslöja att en låt hon skrivit med just Jimmy är på väg att släppas. Låtsläppret visar sig väcka blandade känslor i Hanna då hon verkar något nervös över vad som komma skall. Det ser jag verkligen fram emot, men det känns jätteläskigt, för den här har jag varit med och skrivit texten tillsammans med Myra Granberg och Jimmy Jansson. Det känns faktiskt skitspännande att släppa något som man har varit med, det har jag ju gjort förut, men här är det verkligen, säger hon i podcasten. Poddkollegan Jessica påpekar att låten är fantastiskt bra och att Hanna därför inte har något att oroa sig för. Hänt har sökt Hanna Hedlund och Jimmy Jansson för en kommentar.